Sådär, då ska vi titta vidare på Jogi Bajans vers, eller poem, eller dikt. Där han egentligen på en A4-sida har sammanfattat allting vad det här är. För mig blev det som en revolution, så att säga. Ja, för min del också. Det är fantastiskt. Och den florerar på internet, man kan hitta den där, du kommer hitta den på vår hemsida i text. Och jag kommer nu att köra den. På golvet här står mina klangskolar, jag kommer spela på dem. Och läsa upp så som att man skulle kunna göra till exempel. Så här brukar jag göra ibland inför en klass då. Nu kör jag den på engelska men jag har också översatt den till svenska. Så vi sätter igång. The sacred gong. The gong is the spirit song. Is the primal whisper of the soul. Its sounds is the echo of the original world that created the world. The sound within all sound. Listen with outer and inner ear. Feel its pulsations and let millions of vibration dance and flow through your senses. You will become fearless, relaxed and awakened. The ancients sought this experience on the top of mountains and in secret places. The voice of God would thunder in spectacular strokes, lightning, clap of thunder, bang, shatter and roll. Echo stopped all thought. Stripped away pretense, shook loose the deepest fear, renewated the nervous system, it created strength, peace and healing. The gong is that sound. It is the flash of inner light. The mallet is of the will of the infinite, the gong, the creation. And the song, sound is the spirit song, the heartbeat of the soul. The gong is the first and last instrument for the human mind. There is only one thing that can supersede and command the human mind. The sound of the gong is the first sound in the universe. It's the sound that created this universe. Is the very basic creative sound. To the mind, the sound of the gong is like the mother and father that gave it birth. The mind has no power to resist the gong that is well played. Yogi Bhajan. Där har vi det. Mm. Allt in an essence. Och vi tittar närmare på det. Ja. På svenska. Du översatt den här också till svenska. Jajamän. En gång är andens sång. Den är själens ursprungliga viskning. Dess ljud är ekot av ordet som skapade världen. Ja, det är också det här man pratar om att the sound of om. Det finns ju en teori, en tes som säger att allting som är skapat i det universum som är ljud, är vibrationer. Nu på senare tid så tittar man också på med kvantfysiken, med vibrerande supersträngar. Att allting skulle kunna vara uppbyggt av ljud och vibrationer. Och det här ser man ju också i många olika beskrivningar av alltså skapelsebeskrivningen. Från varandra vitt skilda olika kulturer så finns det gemensamma inslag av att det var liksom ett ljud. Det var någonting från tomheten som skapade alltet. Och det är en kreativ kraft, en kreativ ljud skulle man kunna tro då. Så det, dess ljud är ekot av ordet som skapade världen. Så det är alltså samma ljud som en gång i Big Bang om man vill använda den termen. Skapar allting som är, allting som vibrerar. Det är det ljudet som gången levererar till dig.
Lyssna med ditt inre och yttre öra. Ja, för det finns ju så, du kan ju ta in saker och ting utifrån, men också kan också lyssna från ditt inre vad som händer. Att det blir som en reflektion, att vi stannar upp och reflekterar över vad det är vi hör och hur vi hör. Som man säger också där, att gången sådär ut gränsen emellan den fysiska kroppen och området runt omkring dig, att du bara upplever, du bara är i de här vibrationerna. Känn dess puls och låt miljoner vibrationer dansa och svepa genom dina sinnen. Du blir fri från rädsla, avslappnad och på nytt född. Ja, någonstans är det så att om de här miljontals vibrationerna, om nu du är en vibration, tänk att varje cell, varenda molekyl i dig är en vibration. Och på livets resa så samlar vi på oss olika saker, spänningar, blockeringar, fysiskt, mentalt, emotionellt, själsligt. Det här sätter sig, det här präglar oss som människor, vi bär med på det här i vårt subconscious, vårt omedvetna och så vidare. När ljudet kommer, om det nu är det som en gång skapar allting, så kommer det också, och gångens ljud vill dig bara väl, det kommer att lösa upp det här. Allt det här som vi har samlat på oss, när vi penetreras av ljudet och svepa genom dina sinnen, det är ungefär som, jag brukar ta liksom, du går runt med en sån här högtryckssvett och tvättar bilen någon gång. Och så tänk att du går runt med sånt på insidan och blåser rent. Allting, skiten bara försvinner. Blåser bort. Vibrationerna som så här skapar resonans, löser upp det där. Du blir fri från rädsla, avslappnad och på nytt född. Ja, vad ser vi när folk reser sig upp efter en gångavslappning? De är på nytt födda. Ja. Du ser det här, the happy child face. De ler och liksom, man är mjuk och lite timid och sådär. I de allra flesta fall då, som man säger. Att det är någonting som händer. Du blir på nytt född helt enkelt. Du börjar om. De forntida sökte denna upplevelse på bergstoppar och på heliga platser. Guds röst dundrade spektakulära blixtnedslag. Åskan brakade, smällde, bang, krasch, muller och eko. Och alla tankar upphörde. Innan gången så klättrade man upp på bergen när det var åskväder. Och du vet, har du varit med om ett riktigt åskväder? Det är som man var med på att det är mycket intryck. Du blir hänförd, det är saker och ting som händer över. Prova att tänka där. Mm. Det går inte. Nej. Och alla tankar upphör. Alltså det som de allra flesta idag identifierar sig med. Sina tankar, det är det som är jag. Mm. Men om jag slutar tänka, slutar jag? Nej, du slutar inte leva. Det är bara att det är tyst. Mm. Och det är en rätt god känsla. Mm. Och det är någonstans, jag tror att vi alla någonstans har upplevt det i våra liv. Där vi är så att säga bortom det. Alla tankar upphör. Alla begär och världsliga anspråk rycktes bort. När du kommer till det här läget, ja, då blir man ganska liten på jorden. Och man blir ganska tillfreds. Alltså det är inte så mycket mer annat än man söker egentligen. Så begär och anspråk, de bara finns inte kvar där. Och kanske det viktigaste av allt, alla djupt liggande rädslor. Boom. De är bara borta. Det som kanske någonstans hindrar oss människor i ganska stor utsträckning att vara de det är. Det är ju någonstans våra rädslor. Och gången kan faktiskt lösa upp rädslorna. Nervsystemet vitaliseras och förnyades. Det skapade styrka, stillhet och läkande. Ja, det är det som kan hända under ett gångbad. När du kommer ner i den här djupa avspänningen, du stoppar alla tankar, du släpper alla rädslor. Då är du inte, då är det is, dis-is, sjukdom. Då är det någonting som har hänt, någon obalans. När du är i is, balans, då finns det inte där. Det kan släppa, det kan försvinna. Gången är det ljudet. Det är en blixt av ditt inre ljus. Klubban är oändlighetens vilja. Gången är skapelsen. Ljudet är andens sång. Din själs hjärtslag. Ja, någonstans finns det där alltid inom oss. Det är som en blixt av det som egentligen är du. Den kan komma upp till ytan, den kan komma fram. Du kan få uppleva det som verkligen är du. Och du kommer att komma djupare in och nästan uppleva ditt själs hjärtslag, om man säger. Gången är det första och sista instrumentet för det mänskliga sinnet. Det finns bara en sak som kan ersätta och ta kontroll över sinnet. Och det är ljudet från gången. Och vad säger Yogi Bhajan här? Det tar mellan 3 och 90 sekunder.
Inget mänskligt sinne kan stå på emot. Jorden. Ja. På jorden. Nej. Kan stå emot en gång längre än den tiden. Nej. En välspelad gång. Så 90 sekunder, en välspelad gång. Då möblerar vi om här uppe. Då händer det saker. Alltså då, ingen kan liksom resist the sound of the gong for more than 90 seconds. Mm. Och då så att säga hjälpa folk bortom det här monkey mind som vi nämnde tidigare. Att liksom putta bortom det. Det är universums första ljud. Ljudet som skapade detta universum. Det är det fundamentala kreativa ljudet. Ja, det innehåller allt. I och med att de här tonerna, när det slår an på gången en gång, det blir en gång till. En ton gifter sig med en annan ton, det blir övertoner som i sin tur går iväg. Det slår en gång till, det blir nya toner som gifter sig med den tonen, som gifter sig med den tonen. Det är en oändlig kreativitet. Ett oändligt ljud, ett oändligt hänförande ljud. Och det finns ju även de som har försökt filma det här ljudet. Man har alltså droppat en vattendroppe och så har man en kamera och så ser man hur det här fortplantar sig. Och det ser helt fantastiskt ut. Det går inte att beskriva, men att det är en oändlig kreativitet i det här ljudet. För ditt sinne är ljudet från gången som den mor och far som en gång gav ditt liv. Ja. Det är någonstans där att vad är ursprunget till allting? Var kommer allting ifrån? Jo, det här ursprungsljudet. Var kommer vi ifrån? Var kommer du ifrån, Jimmy? Det är ingen som vet. The great mystery. Life is a mystery. Det är så det är. Men någonstans så finns det någonting här som gör att vi kan öppna upp och känna här finns någonting. En igenkänning skulle jag kunna kalla det för. Och för att plocka ner oss lite grann på jorden nu, det känns bra. Eller hur? Det känns bra. Man behöver inte sväva ut i såna här halvflummiga utlägg. Utan egentligen, det känns bra. Mm. Och det är så enkelt tror jag. Att när allting är i balans. När du är i balans. Så som det var tänkt en gång i tiden. Då känns det bra. Mm. Och det är en påtaglig upplevelse som kan vara life changing. Alltså du kan fullständigt förändra ditt liv. Och ditt sättet du lever bara genom att få en sån upplevelse som öppnar upp en ny erfarenhet hos dig själv. Och som sagt så avslutar här. Ditt sinne har ingen kraft att stå emot en gång som spelas väl. Yoga Bhajan. Mm. Så är versen. Vi avslutar och tar den på svenska. Ja. Hela. Ja. Så tar vi lite. En gång är andens sång. Den är själens ursprungliga viskning. Dess ljud är ekot av ordet som skapade världen. Lyssna med ditt inre och yttre öra. Känn dess puls och låt miljoner vibrationer dansa och svepa genom dina sinnen. Du blir fri från rädsla, avslappnad och på nytt född. De forntida sökte denna upplevelse. På bergstoppar och heliga platser. Guds röst dundrade i spektakulära blixtnedslag. Åskan brakade, smällde, bang, krasch, muller, eko. Alla tankar upphörde. Alla begär och världsliga anspråk rycktes bort. Alla djupaste rädslor löstes upp. Nervsystemet vitaliserades och förnyades. Det skapade styrka, stillhet och läkande. Gången är det ljudet. Det är en blixt av ett inre ljus. Klubban är oändlighetens vilja. Gången är skapelsen. Ljudet är andens sång. Din själs hjärtslag. Gången är det första och sista instrumentet för det mänskliga sinnet. Det är bara en sak som kan ersätta och ta kontroll över sinnet. Det är ljudet. Från gången. Det är universums första ljud. Det är ljudet som skapade detta universum. Det är ditt fundamentala, kreativa ljudet. För ditt sinne är ljudet från gången. Som den mor och far som en gång gav ditt liv. Ditt sinne har ingen kraft att stå emot en gång som spelas väl. Den kan man bära med sig. Ja.
Den sätter fingret på vad det är. Och den finns ju även som pdf här. Amen. Att skriva ut. Så det var det. Ja. Roger Badjans vers kallar vi för The Secret Gong.